i näbban allihop när jag uppvisar mitt mod med klipphoppet! Ja! Rickard, sparven som växte upp med storkar, är tillbaka. Tjoho! Idag händer det! Jag ska äntligen bevisa att jag har vad som krävs för att leda hem vår flock. Hej pappa! Läget? Är han redo att leda flocken? Flockrådet har nu lyckats enas. Rickard! Ja! Diskvalificeras! Men det här är orättvist! Jag behöver ingen flock. Redo för nya äventyr. Kolla in det här stället. Jag har aldrig sett något liknande. Hej! Vilka är ni? Vi tuffsarna. Oj då. Ni ska ge mig den stora juvelen imorgon innan tornets skugga når paviljongen. När är det? Lite innan solnedgången. Kan du berätta mer om den här juvelen? Ja, jag visar dig. Om du hinner ikapp mig. Det här är inte ert område. Vi kan ta Samano och jag kommer hjälpa er. Nej! Sluta! Det är vår sista chans. Nu slår vi till. Ta dem, ta smyckena! Vi är ett bra team. Vi delar hjärta och själ.